Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrem igen. Jag ska börja med kapitel 6 i matte 1b. Även matte 1c kanske. Det handlar om grafer och funktioner. Och för matte 1b den här egentligen. Ni har centralt innehåll, begreppen funktion, definitions- och värdemängd. Den här funktion, definitions- och värdemängd, det är många elever som... Ja, har lite svårt att förstå vad det handlar om. Egenskaper hos linjära funktioner, potens- och exponentiella funktioner. Så ni kommer att få lära om tre funktioner den här gången. I matte 2b så kommer ni att lära en annan till. Den heter undergränsfunktion. Grafiska metoder för att lösa linjära ekvationer, olikheter och potensekvationer. Så kommer vi att lära oss om detta. Så det är bra om ni har grafräknare också. Det första som ni skulle gå igenom i matte 1b då, kapitel 6, handlar om koordinatsystem. Koordinatsystem är två tallinje som är 90 grader mot varandra. Okay? Och där de möts, den heter origo, alltså den här heter origo. Jag ska skriva origo så. Och där är höger om origo så har vi positiv tal. Positiv. Vänster om origo har vi negativ celler. Okej. Ovanpå origo är det positiv. Under origo är det negativa tal. Okej? Oftast kallas vi den vågrätt eller horisontala linjen x och den vertikala linjen eller vad heter det? Ja, vertikala linjen. Vertikala linjen heter det. Lodrätt heter det. Lodrätt. Och sen vågrätt där då. Och sen indelar man i fyra olika delar. Det här är den första delen, andra delen, tredje delen och fjärde delen. I den här, om jag har en punkt här, båda x och y är positiva. Om jag har en punkt här, i andra kvadranten heter det kvadranten så min x blir negativ och y är fortfarande positiv. I tredje kvadranten båda x och y är negativ. I fjärde kvadranten är x är positiv och y är negativ. Så åtminstone ni får lite tanke om koordinatsystem. Okej, ska vi ta några exempel då som finns i er bok. Ange koordinaterna för punkten A står där. Så har vi, när vi g-koordinat, så det är hela tiden det hörs för mycket. Det hela tiden börjar man med x, så börjar man med den x där, så har vi 3. Och sen ser man på 4 där. 4. Nej. Nu skrev jag 3. Konstigt. Jag har sagt 4. Okej, i b där då så tittar vi negativ 2 där. Och sen har vi positiv 1, 2, 1, 2, 3, 4. Så har vi negativ 2 och 4. C där då har vi negativ 1 och negativ 1, 2, 3, negativ 3. D, så har vi börjar med D där, så 1, 2, 3, 4 och negativ 2. Här är det negativ 2. E, så har vi tar hälften in ungefär, så det är 2,5, 2,5 där. Och sen när ni har decimaler,
Så istället, när ni har ingen decimal så kan ni använda kammatecken. Men när ni har decimal så får ni använda semikolon istället. 2,5 och vad blir det? 1, 2, 3 och 3. Och F där nu då, då har vi 1, 2, 3, 4, 5. Och I är 0, alltså när det är i vågrätt eller horisontal linjen, då pratar vi att I-värde är 0. Samma sak med G där då, då har vi X-värde är 0 och sen har vi negativ 1 som är I-värde. Så har vi prickat in punkterna i A där, här är det origo. Så har vi 4 betyder att det är vänster om, höger om origo, 1, 2, 3, 4 och sen 1. Där är punkten A. Man skriver 4 och 1 eller bara A. B då, så har vi negativ 2, 1, 2 och sen negativ 1, negativ 2 och sen 1 fortfarande. Negativ 2 och 1. Och bestäm avståndet mellan punkterna så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så avståndet är 6. Avståndet är 6. Hur kan man räkna också? Man kan räkna så här. 4 minus negativ 2. Alltså skillnaden mellan 4 och negativ 2 är 6. Kan man räkna på det sättet. Så jag hoppas att ni har lärt er lite i alla fall. Och jag ska gå igenom alla uppgifterna i boken, även de enklaste. Så att någon av er som tittar tycker att det är jobbigt med korrigeringssystem så kan ni kolla vad jag gjorde med de enkla uppgifterna också.